päls. Ja. Så att han vägrar att jobba till exempel. Nej, det gör han inte alls. Han jobbar hur bra som helst. Men nu vill han börja simma igen och sånt där. Han går ner avfälld, inga underhåll alls, ska ner 1,5 kilo. Så att jag känner det är nog 1 kilo om jag skulle raka på vintern med en full päls. Hur blir pälsen efteråt? Blir den vedervärd? Blir nej. den tovar? Alltså Nej. blir den som en jävla matta? Nej. Jag har inte märkt någon skillnad alls på honom. Du har inte? Nej. Nu är den lite tråkig, men han gick på kortison här för ett Ja, bra ja. tag sedan för han har problem med magen. Ja. Så det är därför. Men jag har ju rakat nu 2 eller 3 år nu. Ja, 2. för jag har för mig att jag sett Ja, den nakande. och ingen skillnad alls när jag låter den växa ut över vintern. Jag har nämligen en... Det är jättemånga som säger att den blir ändrad, men han har inte blivit det. Min gamla border collie Dick, Ja. hon får ju alltså en päls. Hon har alltså byxor som är så här. Jag tror jag har sett på varje sida. Så det skulle jävla kolla. Och hon älskar ju att prata med mig. Fan, det där kommer inte torka i sommar. Alltså, det kommer ligga och vara... Jag skulle dra av det. Alltså, jag pratar med och så säger han att ja, men så, de kan bli som en filt. Alltså det kan nog säkert, han har inte blivit det. Nej, för jag menar de borde ha ungefär lika... Ja, precis. Alltså för han har ju massor av underull precis som border collie. Ja, gud ja. Den är hemsk underullen. Så att, nej, så att det är liksom, den tovas inte mer än vad den gjorde innan med rakan eller någonting. Nej. Så att, Och hon är extremt hård. Och det har hon varit hela livet. Hon är världens snällaste. Ta för mycket kan. För det första tycker hon det är bra. Sen bits hon alltså. Jag tycker det är jättejävligt. Och jag lider när man börjar fälla. Man ska bara dra i den här jävla pälsen. nej men alltså det är ju alltså, som den här, jag känner mig så elak för han vill ju börja simma och bada igen efter jag rakar. Jag bara, jaha, tack Sid, förlåt. Ja, det är... Han var bra för att höra. Nej, så min har i alla fall inte ändrat sig någonting. Har du någon annan erfarenhet av andra? Jag hade en till rakad hund. Han hade inte lika mycket päls som han. Men han var likadan. Han bet mig när jag borstade. Ja. Han fick inte heller någon ändrad. Men det var också en sheltie. Ja. Sen vet jag en som har rakat ner sin Ossie. Och hon säger också att den inte blir ändrad på hennes Ossie. Och jag menar Ossie måste vara samma som en DC. Ja, precis. Precis, för den är jättevärmekänslig. Så det tycker jag. Och sen är det så, alltså, så här, han nu eftersom den har varit med kortisonet så att den är inte tovig, den är bara lite så här tråkig med så att, men annars brukar jag brukar hålla mycket kortare än så här. Ja, jag vet, jag brukar säga det. Ja, precis. Ja. Men jag har inte dragit honom för han frös så himla mycket i våras här så att inte... Men du låter det växa ut så på. Ja. Kör du bara en gång alltså på våren eller? Nej, jag kör... fler gånger? Nej, alltså jag kör en gång i månaden brukar jag hålla han. Ja, du brukar. Ja. Sen brukar jag sluta typ i september och så får det växa under vintern. Ja. Så att han har det. Alltså då är det ju kallt liksom, så att han har då. Och sen drar jag av det igen på våren. Så. Ja, herregud. Alltså vad elakt det låter. Men hon är 11. Jag menar, hon kanske blir 15 max. Ja, då får man väl ha det värre de där 2 åren det är kvar där. Så jävla synd. Jag höll på ett år med och försökte klippa ur byxorna. Ja. Det är inte kul. Det ligga på golvet. Ligger upp och ner. Du får hålla i ben och svansen så och försöka klippa. Det är fan, nej det är inte roligt alltså. Är det inte. Alla har så snyggt med huvudet ner i backen. Tackar mig för att du inte har det. Min har inte det heller men. Det där är, tycker jag, en känsla. Vilsen är ju ganska känslig för det som är runt omkring. Ja, Den blir precis. lite jag tror därför många vilsen som har huvudet i backen med uppgift. Ja, precis. Ja. Men alltså de här, han brukar ligga och titta mot mig. Så. Ja, och det gör ju Agneta som är så. Ja. Nej. Men jag tycker det är snyggt när de ligger sådär med huvudet ner. Men jag har ju diskuterat, jag har ju ny till när jag sov, men då diskuterar jag mycket med tränarna. Ja, alltså du tycker det är snyggt. Nej. Vissa saker liksom så. Nu behöver det inte vara med huvudet ner i backen utan andra saker. Det ger ju verkligen högre fram. Nej. Flashighet. Ja, precis. Jag gillar det.
Men det ser snyggt ut. Men det ser häftigt ut. Men det ger inte bättre poäng. Det ger bättre poäng att det är korrekt. Precis. Ja. Men det är lite Säga så här det olika till- saker. Men då kanske Titta man på får tänka- finnarna som är överlägsna. Bilarna. De har inga flashigheter, men de har alltid rätt. Ja, men alltså, jag känner det, så man kanske inte behöver ha. Bara för att jag tycker det är snyggt, man Nej. inte ska lägga ner tiden på det. Utan man kanske ska lägga ner tiden på det hunden inte kan. Ja, håller med dig där. Hej, dog du? Ja. Jag är ganska bra på att slappna av. Du kör lite Lina. Ja, alltså, han har varit skadad nu, så nu håller jag på att försöka få igång honom så att han ska kunna gå agility-SM. Ja, Sen efter agility-SM så tänkte jag att då ska jag träna in, alltså då ska jag lägga ner krutet och verkligen få in finliret på 3 moment. Så ska vi starta i sommar. Sen får vi väl se hur det blir. det gick ju så bra. Ja, han har varit så duktig då för lilla killen. Jag är lite stolt. Det är bara jag som... Men du har flera? Ja, jag har flera som jag kör agility med, men det är bara han jag kör. Ja. Hur många har du att köra agility med? 3 var de, men en är skadad. Kommer aldrig komma tillbaka. Hon får ont när hon kör agility. Ja. Så nu är det bara 2 kvar. Bara. Ja, fast när man kör agility man behöver ju ett gäng. Ja, så blir de ju skadade. Jag tror att jag pratade med Mona Kärnholm och sa fan, 4 pudel måste man ha när man kör agility. Det är så jävla tråkigt. Det går ju så fort. Du måste ha flera. Ja, men det är ju lite... Men jag tycker faktiskt 2 är ganska lagom att ha när man kör. Ja, Men det tråkiga var att det var ju min yngsta hund som försvann. Så att de här blir ju, de 2 jag har kvar, de är det bara 9 månader emellan. Så båda blir ju 7 i år. ja. Ja, vad 2. Så då måste jag ju börja fundera på en ny. Ja, visst. Ja, det är det. Men Fast jag har ju Shelby inget kan bra. bli bra. Ja, fast jag får väl se om jag det blir kärlek eller om det blir något annat. Jaha, vad är det så inte nu? Hjärtlabb heter det. Kära mitt hjärta. Ja. Ja, men inte Men jag vill köra allt det andra jag vill köra också. Ja. Jag tycker att den Ja, men det är ju det. bara varit så. Ja, vad bra. Men du kan Nej, jag tycker om dem också. Och de är liksom, de här som har kälpisarna, de är vanliga, lätta att ha med sig. Ja. Och, så. ha det. Och det vill jag inte tappa. Nej, nej. Då köper jag hellre en till kälpis. Ja, nej, det blir det som snälla. Det blir som en snäll. Lite snällare. Tycker jag. Nej, precis. Men de ska ju vara liksom vänliga. Och kunna, det är som jag säger, släppa upp 50 kälp i hörnet. Det är liksom inte problem. Första gången jag var på kennelträff. Ja, den gamla. Det är så bra. De bara sprang runt och sa, hur illa var det här? Men händer ingenting. Inte någonting. Och jag är ju schäferfanatiker från början. Kan jag tänka mig 20 schäfer. Man slår ihjäl varandra. Jag hade också schäfer från början. De är ihjäl varandra. Det är det. Nu hade jag som tur var jävligt snälla chefer som det var agility med dem också. Så det var bara att du ska sitta med de här hundarna nu i den här bilen. That's life. Ja. Fast det var ju inte så att man, alltså var det en ny så ville man gärna liksom gå en promenad först med dem. Det behöver jag inte göra. Det är bara att kasta in dem. Det här är flocken nu. Acceptera. Så är det nu. Alltså åtminstone mina. Åh jäklar vad fint den satte sig. Jäklar vad den var rapp. Nej. Den satte sig för tidigt. Den satte sig för en andra kommando. Jäklar vilket sätt den var. Jaha, det är bara Jag bara